stanna ett tag. Jag skulle vilja ställa lite frågor. Vad är det nu du vill ha hjälp med? Jo, jag skulle veta, ser du på TJ-bloggen? Jag tittar ibland, ibland tittar jag inte. Mm-hmm. Tycker ni den är bra? Ja, det är alltså roliga grejer tycker jag faktiskt att de gör. T, han hoppar runt och stojar och sånt här. De är väldigt olika varandra faktiskt. De är inte lika varandra på något sätt. J har ju sina roliga stunder medan T har sina egenskaper. Mm. Är något favorit av avsnitt som ni vill att vi ska visa? Mm, ja, det är väldigt svårt att se, men jag tycker det är väldigt roligt när de går och handlar. Det är kul att se hur de gör och när T slår sig med paketet och sånt där. Jag ska inte bara tänka på det. Måste gå. Ja, hej då. Jag ser att du köper lite små godis. Och det är rätt, man ska unna sig. Jag har ju tänkt på att det finns väldigt mycket onyttigt i godis. Vilket lätt leder till åldersdiabetes. Men när det bjuds på till exempel såna här kokosbollar. Ja, då är det svårt att säga nej. Bakaronsstek. Hur är det, Ture? Tore. Just det, Tore var det, ja. Hej! Nu ska jag lära er lite hur man väljer bröd. Vi är precis här i god nära. Ska vi ha ett energibröd kanske? Hågens. Eller kanske jag hinner inte med. Utan vi tar ett guldkorn. Eller varför inte? Äntligen. Eller om du vill ha något mer speciellt bröd så kan man kanske ta en sån här hågens vinkta. Och för all det, jag ska inte säga. Alltså du har rätt mycket nu.